Vi är fortfarande på lektion 16, fast nu har vi kommit in på det som kallas för 17-slagsvirvel. Och då på linje A så kan vi ju se att grundslagen är... Och då blir ju utförandet... Och pressar man det... Så blir det. Så alltså grundslag... Öppen virvel och pressvirvel. Då har vi vår 17-slagsvirvel. Nu kör vi igång med övning 1.